Nitwit, ett partyspel för 2-8 spelare som tar cirka 30 minuter att spela. Man börjar spelet genom att gå runt bordet och skapa kombinationer av ord. Man skapar en kombination genom att placera en spole på bordet och med hjälp av en klädnypa fästa ett ord till den spolen. Detta upprepas runt bordet tills gruppen har placerat 8 spolar och ord. Sen gäller det att skriva ner svar som passar till kombinationen av ord. Vad är till exempel både fussy och friendly? När du skriver ner svar till alla kombinationerna tar du en knapp. När alla knappar är slut är rinnan över och man jämför svar. Nitwit är ett enkelt spel som snabbt lockar till skratt och förvånade miner.